Atenas var kvinna, nu vill hon värja dess gyllene skört. Bunden i fjättrar av kvinnan försakat allt vad ett rikare liv kunnat ge. Sömntunga nätter hon lidit och vakat, soliga dagar hon knappast får se. Kroppen har vissnat i kvalmiga hus, själen försmäktat i längtan till ljus. Nu vill hon siga mot skönare höjder, skapa en lycka som alltid består. Må vi en hälsa de tusende fröjder som skola följa